Ja, då får vi ta introt igen. Jag glömde starta micken, precis som vanligt. Men hoppas allting är bra med er. Allting är bra med mig. Det är måndag, ny vecka. Jag är sjukt taggad på en ny vecka. Jag hade vilodag igår från träning, så att idag blir det träning igen. Det blir gym. Och... ja, det var väl det. Många kanske tänker att man blir trött av att träna och att man bara blir av med energi. Men så är det faktiskt inte. Utan det är tvärtom skulle jag säga. Jag får så extremt mycket mer energi om jag tränar. Jag jobbar ju från 7 till 4 varje dag. Och sen så är jag ju helt slut efter jobbet. Men sen... så jag kommer hem, vilar lite och sen åker jag och tränar. Och det gör så att jag blir väldigt mycket piggare. Jag får så mycket energi efter jag har tränat att jag kan jobba ännu mer sen på kvällen på mina egna saker. Åh, fy fan vad varmt det blir. Nej, så mitt tips är faktiskt att om ni tycker att ni har dåligt med energi, så träna. Det är ett riktigt bra tips. Träna. Det är bra. Träna. Jo, förresten en sista sak också. Om ni är på väg att åka och träna eller har svårt att hitta motivation till att träna, så har jag ett riktigt bra tips. Och det är att dra på någon musik som verkligen får dig på bra humör på väg till träningen eller innan du ska träna. För att då kommer man igång och släpp lös lite. Bara lätta på musklerna liksom. Jo. Det känns bättre om man får, redan då börjar man släppa lös kroppen och få mer energi, va? Något sånt. Ja, ja. Nu ska jag rulla. All right. Och för er som undrar vilken låt jag kör på idag, så blir det Howling for You med The Black Keys. Står här. Vi syns snart. Så, som ni såg så har jag precis kört mitt träningspass. Det blev ben idag. Ganska tungt. Tunga ben. Jag hoppas att det känns imorgon. Men nu ska jag dra och handla så får vi se vad som händer sen. Nu har jag ätit och klockan börjar bli rätt mycket, så jag får väl sätta mig och redigera nu ifall jag ska hinna bli klar med denna videon. Lite tråkiga saker. Ni vet drönaren som gick sönder i vlogg 2 eller vad det var. Limmade pappa ihop den och den ser väl ändå hyfsad ut nu. Det såg ändå ut som den skulle kunna fungera, alltså det fanns en chans att den skulle fungera. Så att när jag tänkte testa den så... märkte jag att batteriet också var sönder, så att nu kunde jag inte testa den ens. Så jag vet inte riktigt vad som är fel på batteriet, men den verkar vara helt paj. Men till några lite bättre nyheter är väl då att jag har hittat lägenhet typ i Funäsdalen, eller lägenhet, ett boende. Så att i oktober så flyttar jag upp dit. Nice. Nej, men så att jag avslutar väl vloggen här nu, jag kommer inte göra mycket mer. Ni får ha det bäst. Komma tillbaka imorgon för att se mer. Gilla och prenumerera. Och så... ha det gött. Hej.